Är SAS nya reklamfilm offer för en internationell konspiration? Eller är den ett tondövt fiasko orsakat av en inkompetent organisation? Meningarna går isär beroende på vem man frågar. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I tisdags publicerade flygbolaget Scandinavian Airlines Systems, SAS, en reklamfilm med budskapet att det inte existerar någon inhemsk skandinavisk kultur. Filmen kritiserades så hårt att den avpublicerades efter bara ett par timmar. Om du uppskattar mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du skickar en slant via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Min kanal är helt självfinansierad och skulle inte vara möjlig utan ert fortsatt generösa stöd, så tack för det. Vill du se fler av mina videos så följer du med fördel min nya engelskspråkiga kanal här ovanför, och glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det. Klicka även på den där eländiga klockikonen så deltar du i YouTubes lotteri om att få en notis när jag publicerar nytt videomaterial, vilket jag gör med religiös vördnad varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Varför väljer ett företag att påstå att det inte existerar någon inhemsk skandinavisk kultur? Varför blev reaktionen så negativ? Och vad säger denna situation om företagens tillstånd? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Idag talar jag om reklam, ringaktning och reaktioner. Häng med! Forward, the light brigade. Was there a man dismayed? Not though the soldier knew someone had blundered. Theirs, not to make reply. Theirs, not to reason why. Theirs, but to do and die. Into the valley of death rode the 600. Så lyder den andra versen i Lord Alfred Tennysons klassiska dikt om den lätta brigadens katastrofala anfall 1854, vilket skildrar ett av de största militära misstagen i modern tid. Detta är en passande inramning för det skandinaviska flygbolaget SAS senaste reklamkampanj, vilken får sägas utgöra en av den moderna reklamhistoriens största fiaskon någonsin. Filmen är producerad av den danska byrån och kompani i regi av den svenska filmproducenten Gustav Johansson. Filmens centrala budskap är att det inte finns någon inhemsk skandinavisk kultur, utan att allt är kopierat. What is truly Scandinavian? Absolutely nothing. There is no such thing. Everything is copied. Bara ett par timmar efter sin lansering drogs filmen tillbaka. Vid denna tidpunkt hade den fått 274 gilla-markeringar och 13 600 ogilla-markeringar, och företaget översvämmades av kritiska meddelanden. Detta fiasko är betydligt intressantare än filmens banala budskap eftersom det säger något om vår tidsanda. Både om var kultur och samhällsdebatt befinner sig, men också om hur den moderna företagsvärlden egentligen mår och resonerar. Så, med Tennysons dikt som fond presenterar jag nu en tragedi i 4 verser. Motivet bakom påståendet att det inte finns någon inhemsk skandinavisk eller svensk kultur bottnar i en önskan att bekämpa uppfattat nationalistiska och konservativa samhällsströmningar genom att hävda att öppenhet skapar och upprätthåller den svenska kulturen. Oftast kommer detta till uttryck genom att man anstränger sig för att finna roten till något uppfattat svenskt i en främmande kultur. Rumor has it the oh-so-Swedish meatballs might not be as Swedish as you think, but Turkish. Syftet är att försöka beröva nationalistiska och isolationistiska krafter sin kulturella gemenskap. Ett exempel på detta är när överintendent Ingrid Lomfors vid myndigheten Forum för levande historia under migrationsteambuilding-övningen Sverige tillsammans i oktober 2015 bland annat förevisade ett bildspel där en av punkterna löd “Det finns ingen inhemsk svensk kultur”. Lomfors menade senare att detta citat hade tagits ur sitt sammanhang.
Det egentliga budskapet var att det inte finns någon enhetlig svensk kultur som går tillbaka till urminnes tider. Långfors har rätt när hon säger att det inte finns någon enhetlig svensk kultur som går tillbaka till urminnes tider. I've always been alone. Men en sån tolkning gör också hela kulturbegreppet fullständigt meningslöst, eftersom detta gäller exakt alla kulturer och samhällsbildningar i hela världen. Ingen kultur existerar nämligen i isolation sedan urminnes tider, men detta motsäger inte det faktum att det ändå finns både en dansk, en svensk och en Bellman-kultur. Den kultur man själv är uppväxt i kan dock vara svår att varsebli, eftersom den lätt tas för given och uppfattas som helt neutral och därför normal. Det är denna förväxling som gjorde att dåvarande integrationsminister Mona Sahlin en gång sa sig inte kunna komma på vad svensk kultur egentligen var. Det vittnar om hemmablindhet och okunskap där den egna kulturens kognitiva regelverk förutsätts vara så självklara och allmängiltiga att de inte uppfattas existera överhuvudtaget. Kultur- och integrationsföreläsaren Mustafa Panshiri, som dagligen arbetar med att hjälpa nyanlända ungdomar att förstå det svenska samhället, kommenterar det hela så här. Hej Mustafa Panshiri, vad tror du att konsekvenserna blir för de som flyttar hit till Sverige av att man säger att det inte finns någon inhemsk ursprunglig svensk kultur? Det blir gränslöst, man vet inte riktigt vad det är som gäller och så kanske man hittar på egna regler för att komma in, eller man tror att de normer man har med sig hemifrån är lika normerande i Sverige kanske, och det är det ju inte alltid. Sen kan det också, en del som jag träffar uppfattar den här gränslösheten, att man inte talar om vad det är som gäller, som ett slags taktik från svenskar att inte släppa dem in. För att om man berättar vad det är som gäller, då kommer de in i sammanhang, och det vill man inte. Så man vill hålla dem så borta som möjligt, som det är möjligt. Och det behöver inte alltid vara sant, men det är ingen bra början för att komma in i sitt nya land. Tror du att det är sant att Sverige inte har någon inhemsk ursprunglig kultur? Alltså, den frågan i sig är så jäkla svenskt att ställa. Du kan aldrig ställa en sån fråga till en somalier, till en afghan, till någon från Eritrea. De skulle bara skratta åt dig. Så frågan i sig är att ställa frågan om det finns en svensk kultur är svenskt. Det är en del av svensk kultur. Varför tror du att den här typen av saker ibland sägs, att Sverige inte skulle ha någon egen kultur? Vad menar man med det? Jag tror inte att man egentligen menar att det inte finns någon svensk kultur, utan snarare en slags svensk halvnarcissistisk självgodhet där man försöker visa det förträffliga med att vi har kommit förbi det här med kultur. Det här med kultur, det får liksom grekerna syssla med och italienarna. Vi tar allting från överallt och så skapar vi något som är modernt. Det är lite tråkigt och förutsägbart att det här än en gång har blåst upp nu. Vad är svensk kultur? Finns svensk kultur? Det känns någonstans så 2014 och 2015. Ibland i debatten så blir jag glad när jag märker att vi går 2 steg, 3 steg framåt. Men så dyker det här upp och så går vi 2 steg bakåt igen. Ytterligare ett exempel på denna typ av kulturexpropriering är när textilarkeologen Annika Larsson vid Uppsala universitet hösten 2017 påstod att vikingatecken kunde härledas till arabiska, och man delade upp de roterade bitarna och läste dem i en spegel. Påståendet kullkastades snabbt av forskare, men inte innan det entusiastiskt hade kunnat kablas ut via public service. I paritet med att det uppfattades allt mer modernt, progressivt och woke att problematisera och avhända sig olika kulturmarkörer, anammade även allt fler reklam- och kommunikationsbyråer denna typ av jargong i sina kommersiella kampanjer. Ett exempel är hur butikskedjan Åhléns häromåret gjorde bort sig i samband med annonseringen för en julbonad syftande till att slå hål på myten om den svenska julen, genom att bland annat påstå att jultomten var turkisk. Den som kan sin kyrkohistoria vet dock att jultomtens förlaga, Sankt Nikolaus av Myra, verkade i en del av världen som då var grekisk.
Efter kritik backade Åhléns och ändrade texten till att hylla all möjlig jul och dess mångfald. Några månader senare försökte den globala rakbladstillverkaren Gillette att kapitalisera på feministisk identitetspolitik, något som ibland kallas för pinkwashing. Detta betyder att man med ytliga medel försöker måla om sitt varumärke med identitetspolitiska ideal i syfte att framstå modern och moraliskt attraktiv, så kallad dygdsignalering. Även Gillette möttes av en kritikstorm med fallande resultat och bojkotter som följd. Gillette och Åhléns är långt ifrån ensamma om att försöka monetisera just dygdsignalering. Även den danska budgetskofirman Bianco och den tyska biltillverkaren Audi har försökt sig på woke marknadsföring. Även dessa med affärsmässigt negativa resultat. Equal pay is not enough. Faktum är att det är samma politiserade produktionsbolag bakom både denna och SAS film. Det fanns alltså redan åtskilliga varnande exempel för politiserad marknadsföring när SAS valde att ge sig in i ringen. Vill man kapitalisera på att ligga rätt i tiden åsiktsmässigt fordras exceptionell fingertoppskänsla för både tidsanda, budskap och paketering. Även om man tar hänsyn till dessa utmaningar är det anmärkningsvärt att man misslyckades så kapitalt genom att välja ett löjeväckande omodernt budskap. Detta är den edgy reklamfilmens motsvarighet till “Mamma dansar”. För att citera skribenten Susanna Birgersson: “Det här var ju sån där fyndigt nonsens som jag skrev i ledartexter cirka 2008. Julgranen är från Tyskland, köttbullarna är från Turkiet, demokratin är från Grekland.” Under processen att ta fram och lansera en extremt påkostad kampanjfilm ingår löpande avstämningar samt olika typer av förankrings- och godkännandeprocesser högt upp i företagsorganisationen. Med mycket stor sannolikhet har dussintals människor varit inkopplade i detta filmprojekt redan på konceptstadiet. Storyboards har tagits fram och pitchats för SAS marknadsföringschefer, förhandsklippningar har förevisats, musik och olika speakerröster har stötts och blötts, färgkorrigeringen har stämts av mot företagets design guidelines, finlir, polish, paketering. Och ingen gång drog någon i nödbromsen för att ställa frågan: kommer våra kunder verkligen att gilla det här budskapet? Hur är detta ens möjligt? Fiaskot har sannolikt två förklaringar. 1. Det är möjligt att hela filmteamet, hela reklambyrån och alla SAS marknadsföringsansvariga tillhör en så isolerad och homogen grupp människor att de helt saknar kännedom om vad som händer i den övriga världen. Sannolikt har även flera nyckelpersoner legat i koma sedan 2015, men det låter jag vara osagt. 2. Den andra och mer plausibla förklaringen är att de kommunikations- och reklambyråer som rådger dessa företag har ideologiserats så tillvida att de inte längre företräder bolagens affärsintressen utan väljer att bedriva fostrande kommunikation istället för säljande kommunikation. Från denna ideologiska horisont spelar det ingen roll om bolagens kunder antagoniseras. Det överordnade syftet är att förändra människan så att människan passar budskapet, snarare än att ta fram ett budskap som tilltalar människan. En tilltagande trend inom den västerländska marknadsekonomin är att ålägga storföretagen ansvar att lösa sociala, hållbarhetsmässiga och samhällsekonomiska problem. Under 2019 deklarerade exempelvis nära 200 globala börsnoterade bolag att deras primära syfte inte längre var att tjäna sina aktieägares intressen utan personalens och samhällets intressen. Detta är delvis ett strategiskt försvar mot regleringsivriga politikers hot om ingrepp i bolagsstyrelserna, men det är också en reaktion på att allt fler unga anställda kräver politiska och ideologiska ställningstaganden av sina arbetsgivare. Oaktat hur välmenat detta må vara, gör denna nya typ av kollektivistisk kapitalism mer skada än nytta.
För det första riskerar det att cementera vitala kommandohöjder med ideologiskt motiverade chefer utan affärsutvecklingskompetens. That's why my professionalism is probably only as important as my humanism. Dessutom utgör de ett reellt hot mot företagens lönsamhet, vilket är grundförutsättningen för tillväxt och samhällsutveckling. Situationen kan nu jämföras med 1960-talets linjestyrda företagsstrukturer, där politiker, fack och styrelsetoppar gemensamt fattade beslut över huvudet på både konsumenter och aktieägare. Denna modell är i grund och botten militär. Befälsordningen är tydlig. Underordnad chef rapporterar till överordnad. Överordnad chef vidarebefordrar order till underordnad. Systemet bygger på ideologisk lojalitet. Inför omvärlden ifrågasätter man inte sina överordnades beslut, man verkställer dem i enlighet med den övergripande ideologiska planen. Blessed are the meek. Denna modell fick General Motors på knä. Denna modell gjorde den svenska industritillverkningen mindre lönsam. Denna modell drev upp inflationen och fick den nytillträdde SAS-vd:n Jan Carlzon att 1985 författa stridsskriften “Riv pyramiderna”. Vertikala maktpyramider som ironiskt nog just nu återuppbyggs under parollen “socialt ansvar”, där man anställer chefsideologer som skyddas från affärsmässigt ansvar under förevändningen att de försvarar sociala värden. Richard is a great man. För att det marknadsekonomiska systemet ska kunna fungera och skänka samhället tillväxt och välstånd krävs affärsmässigt ansvarstagande. Detta betyder att företagens ägare är de som bör sätta företagens mål, inte anställda ideologer. För det slutliga problemet med kollektivistisk kapitalism är att den, precis som den offentliga sektorn, förlorar sina dynamiska kvaliteter och ersätter dem med byråkratisk aversion mot all förändring som ligger utanför de linjestyrda målen. Det finns ett ord för detta: stagnation. Man behöver inte vara Don Draper för att inse att SAS film skulle bli ett totalhaveri. The issue here isn't why should people smoke, it's why should people smoke Lucky Strike. Suggesting that our customers have a what did you call it, a death wish? I just don't see that on a billboard. Det räcker att man har en puls och att man emellanåt rör sig utanför de rättvisemärkta baristornas Oatly refill-stationer för att detta ska vara fullständigt uppenbart. Men så släpps filmen ändå och når på ett par timmar nära 14 000 ogilla-markeringar. Först stängs kommentarsfältet ner, sedan plockas filmen bort helt och hållet. Morgonen efter släpper SAS en pressrelease som gör gällande att man misstänker en attack och att deras kampanj har blivit kidnappad. If you let my reklamfilm go now, that'll be the end of it. I will not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you. Vad utgör attacken? Att filmen har fått tummen ner? Att den har fått stor internationell spridning? Att kampanjen inte blev som man tänkt? Kidnappad av vem? Att helt fel och helt okreddiga personer har laddat upp filmen på ställen där man inte vill att den ska synas? Välkommen till internet. It's called the internet, and it's a fresh new way to check out sites, buy clothing, and surf music, and it's all located on this tiny CD-ROM. Det här är hur digital kommunikation fungerar. Detta är ingen attack, utan vittnar istället om de linjestyrda mellanchefernas missnöje med att deras ideologiska ambitioner kolliderat med en verklighet de inte vill kännas vid. Den verkligt otillbörliga påverkan denna kampanj har orsakat är att den genom ideologisk fostran väcker ont blod hos en stor del av befolkningen som inte vill fostras av företagen de handlar av. De vill ha en bra och prisvärd produkt, inte en lektion i normkritik. Att förneka den skandinaviska kulturen är en vårdslös lögn att ta till eftersom det antagoniserar inte bara nationalister utan även gemene man. Att förneka kulturen på det sätt som SAS gör i sin film
är avsiktligt eller oavsiktligt att göda nationalismens destruktiva sidor och de politiska rörelser som i sin tur lever på känslor av rotlöshet, osäkerhet och rädsla för allt som upplevs hota tryggheten. Inte heller integrationsarbete eller kulturellt brobyggande gagnas av denna typ av kulturförnekelse. Det är lätt att trivialisera hela situationen genom att ytterligare kritisera de som upprörs över någonting så oförargligt som en reklamfilm, men detta är tondövt, oaktsamt och sår mer salt i de sår som hos stora delar av befolkningen redan svider svårt. It stings. Just ignore it! För frågan gäller inte en reklamfilm, utan handlar om vad som händer när politisering, ideologisering och social fostran tillåts genomsyra samhället i allt högre grad, från politik till kultur och näringsliv. För om dessa politiseringsprocesser trivialiseras och viftas bort under förevändningen att budskapen är ju rätt och bra och de som inte uppskattar dem, ja, de är bara högljudda dumskallar, då bör man också vara medveten om att dina egna meningsmotståndare med stor sannolikhet inom kort riskerar att greppa exakt samma indoktrineringsverktyg för budskap du själv inte alls håller med om. För frågan handlar inte om budskapets innehåll, utan om huruvida kulturen bör politiseras. Som sammanfattning av denna situation vill jag ånyo citera Tennysons dikt. Flashed all their sabers bare, flashed as they turned in air, sabring the gunners there, charging an army while all the world wondered. Plunged in the battery smoke, right through the line they broke, Cossack and Russian, reeled from the saber stroke, shattered and sundered. Then they rode back, but not the 600. Tycker du att ett ideologiskt fritt samhälle är att föredra framför ett ideologiskt fostrande samhälle? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av hur företag, medier eller institutioner bedriver politisk fostran? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag väljer frihet före fostran. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.